Tomar la fiera. Vamos. They ain't close, mate. End up. Backar uppåt. I mage bort. Oh, jag blir skjuten från taket. Nej, död. Eller balkong. Taket eller balkong. Jag har inte det. Jag hör bara. En av de två som är kvar på bass är ganska skadad. Jag släpper min mage borta. Det blir ju galet. Det känns ju bra. Du vart skjuten uppifrån balkongen. Ja, balkongen är det tak gissar på. Ja, det skulle kunna vara sten. Vad fan är den vägen där? Jag tror inte han hörde ihop med dem. Ja, det vet. Ja, det blir jävligt jobbigt när det är en högt också för dig. Där börjar jag inte vatten. Box. Vart dog du någonstans exakt? Du vet att vi kom från platån. Ja. Bit upp höger längs väggen liksom. Det var
jag inte, 5-10 meter på väg upp. Okej. Okay. Jag försökte ta mig upp till vägen för att göra någon slags flank ovanifrån. Ja, i och för sig backar kanske någon meter också, för jag blev beskjuten från då han jag tar några steg tillbaks. Ja. Men... 40. Hydration. Shit. Ser in och hette han, sa han som dödade dig. Ja, det låter... Nej. Förresten. Nej. Han hade EFT undersökt någonting. Och sen kom jag fatta ihåg vad det var. Men i alla fall EFT undersökt någonting. Oj, shit, nice.